6, 7, 8, 9. Och det är ju inte så, man måste ju se om dem. Alltså byxorna. För det går ju inte och det finns ju inga som liksom är lika. Och det står inga, de är ju sydda av en skräddare en gång i tiden. Och sen här är final och entré. Ingen håller på med finalkläderna. Till tjejerna. Så alla nålar går av? Ja. Det går inte att sy paljetter, det har vi ju. Jo, enkelt tyg paljetter, men måste jag lägga dem dubbelt på att nå den av. Och så är det ju så då att alla som är med har ungefär 9 roller i genomsnitt som de ska ha kläder till. Och det plockar vi ju fram och köper ur våran stora garderob. Har vi ju väldigt mycket. Så att det som är roligt är ju Lill-Babs och det är ett medley med Lill-Babs och Jerry Williams. Det som är roligt är ju Lill-Babs, för där har vi tagit äkta kläder som vi har haft ifrån 50-talet och framåt. Och de här lådorna, de har ju vi bakom där, bakom kläderna. Och det vet vi ju vad det är i. Så får man ju, ska någon ha någon boxerkort så får man plocka fram den lådan som är här under kläderna och damunderkläder och här skulle vara byggjobbare. Och så att det är många lådor som går fram också. Herregud. Har du druckit? Skulle jag ha druckit? Nej, vet du vad. Så skriver vi namn och så skriver vi vad det är för föreställning. Anneli. Ja, den kan ju... Vad heter den? Gustav, ja, tror jag. Någonting, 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 någonting. Fan var texten, vart försvann nu den? Jag har ingen aning var den tog vägen. Ligger väl där ute i någon mapp eller så. 40 frackar tror jag vi har. Och så har vi väl kanske 10 smokingar. Gud, det var fin musik. Ja, den var fin. Jaha, känner du bruden eller brudgummen? Ja, det är bruden jag känner. Ja. Jag förstår ju att det är svårt att hålla reda på allt. Små grejs. Det var därför vi kom på det här med påsarna. För det låg, sprang de omkring och sa, vad är mina strumpor? Ja, jag vet inte riktigt vad dina strumpor är. Mm. Här har vi det mesta som du ser. Rosetter och flugor och kravatter och band och snoddar och vita. För er som inte känner mig då så heter jag då Nils. Och jag är Illivort representant. Oj, för 8B. Så jag har fått i uppdrag att redovisa om syfilis. Och ja, det passar ju verkligen mig, för jag älskar verkligen syfilis. Ja. Ja, vad är då syfilis? Jo. Syfilis är gult orange bär inlindat i ett pappersliknande hölje av foderblad. Syfilis går oftast att få i fruktdisken. Ja, eller av rektorn. Guld och gröna skogar här. Lager på lager, jag nålde min hud. Jag vågar inte visa hur skönhet jag bär. Jag säger stopp. Det här är över, då kommer det inte värsta. När folk tror att nu är det slut. Då ska alltihopa tvättas och det ska tillbaks där det varit. Och det, när det är så mycket så kommer det ta säkert 2-3 månader innan allt är tillbaks.
För det är ju bara, vi är ju väl två som håller på. Och som tur är så har vi inget jobb. Det är för tur, tror jag.